Vi hörde här i seminariet att det är Almedalens viktigaste fråga som ni har pratat om. Varför är det Almedalens viktigaste fråga? Elnätet är Almedalens viktigaste fråga därför att vi pratar om kapacitetsfrågan, vi pratar om effekt. Elnätet är möjliggöraren för egentligen det nya energilandskapet och för att kunna bli klimatsmartare och kunna erbjuda våra kunder att bli fossilfria inom en generation. Och nu står vi inför en situation där faktiskt många kunder inte kan få den anslutning som de vill. Och därför måste vi diskutera både hur vi bygger bättre elnät och kanske mer elnät, men också hur vi jobbar med flexibilitetslösningar. Ja, den rapporten som vi hänvisade till i seminariet som vi har varit med Euroelectric att skriva påpekar att de närmsta 5 åren är extremt viktiga ur det här perspektivet för att kunna möta den framtid som vi ser. Hur ska vi då ta oss an det här? Vilka är de största hindren, tycker ni, som vi fick höra om på seminariet för att klara av det här? Och överlag, vilka är de viktigaste lärdomarna från seminariet som vi fick höra? Hur vi ska ta oss an den här kapacitetsfrågan? Ja, vi behöver flera olika lösningar. Vi behöver dels jobba med flexibilitetslösningar, det vill säga i dialog med kommuner och kunder. Hur kan vi frigöra effekt och hushålla lite bättre med elnäten? Och den andra frågan, det är fortfarande att vi behöver faktiskt bygga elnät och förnya elnät många år framåt. Och för det behöver vi bättre tillståndsprocesser men också incitament för att bygga det. Det var ett antal saker som jag skrev upp här. Det ena är ju att vi behöver ha en långsiktig vision så att elnätsbolagen har en plattform att jobba på. Det andra är att då behöver vi ta tillbaka kundrelationen som har i stort sett har gått från anslutningspunkt som det hette när jag började jobba med el för 15 år sedan. Eller last. Eller belastningspunkt eller last till att få en kundrelation, och det är extremt viktigt för att kunna möta de kapacitetsbrister vi ser, men även de förväntningarna vi har från slutkunderna. Och det kan vi också se i vissa av de här kundsituationerna, att kunderna är en tillgång när det gäller att kan man vara mer flexibel, kan vi skapa bilaterala avtal med vissa kunder för att kunna ansluta andra. Absolut. Det här har vi goda erfarenheter av när vi jobbar till exempel med Uppsala. Ja. Energifrågan var ju populär även förra året i Almedalen, inte minst i EYs uppsättning av seminarier där energifrågan diskuterades även då. Har det hänt någonting sedan dess, tycker ni? Jag tycker det som har hänt senaste tiden är att vi börjar hitta bra lösningar. Hur vi ska liksom gå bortom att säga att vi behöver det ena, vi behöver lagstiftning. Vi behöver jobba på alla saker samtidigt. Och det som är glädjande, tycker jag, det är att jag tror att det är över 30 seminarier som hanterar elnätsfrågor och kapacitetsfrågor. För saken är ju det att nu kommer elektrifieringen på riktigt. Och det är lite häftigt för en elnätsmänniska. Därför att då kommer vi mer till lösningar, kunna säga jag kan inte vänta. Och inte minst senaste året så är det datacenter och annat som kommer till Sverige för att man vill ha tillgång till fossilfri el, man vill ha tillgång till den stabiliteten som finns och den kompetens som finns i Sverige. Och vi kan ju inget annat än när det gäller att sätta Sverige AB först. Det tycker jag är häftigt. Det jag skulle vilja lägga till som är skillnaden då från förra året till i år är ju att vi var överens på scenen om idag att det är samverkan som gäller. Och nu gäller det att bara gå från ord till handling. För den samverkan kommer inte hända av sig själv, utan det måste till konkreta åtgärder för att få till den samverkan mellan marknadens olika aktörer. Och vi har några nya ord för året också. Regulatoriska sandlådor. Ja. Flexibilitet har vi pratat väldigt mycket om också. Ja. Så att jag tycker att det börjar komma lite mer lösningsorienterade diskussioner. Men fortsättningsvis behöver vi också prata om hur ser vi till att ha ett stabilt elnät och erbjuda det till kunderna som förväntar sig varenda sekund på året.